Boys, det är dags att öppna paket och... Ja, filmar du eller? Jag filmar. Det har vi fått på turnén. Och det andra är typ från postboxen. Precis, det blir en separat video. Kommer senare. Först har jag fått någons fina arbete från slöjden. Har jag för mig att det var en wabu i trä. Jättefin. Mm-hmm. Mycket, mycket fin. Ser livrädd ut. Crispy anchovis. Mm. Ja, men det kan du använda till bris eller någonting. Nej, det är en till som har öppnat. En likadan. Som har öppnat. Ah, nej. Ja, men det luktar crispy anchovis. Mojito chips. Nej. Krossade delikatobollar. Trillar anchovis där nere. Nej. Helvete. Inte det? Mjölbypartiet. Hej. The nine stages of watching a Barbie movie. Kan ni pausa och läsa? Sen har vi Ombres. Jävla. Så jävla tönt det där ser ut alltså. Det ser ut som en jävla Dressman-reklam. Grattis Skövde! Faktiskt. Vi får möta fyra vanliga killar. Till exempel... fyra vanliga killar. Till exempel Manne av Eiderhorn. Det är ingen vanlig kille. Tur och retur. Brödomsfotografen. Ett öga rött. Chef Basse. Okej. Okay. Eller chefbosse kan det stå också. Utflykten hjärta. Ja men kolla. Vackert. Reaction på den. Hej på er Montefiantons. Till er ära har jag skissat en runsten som förtjänar er seger över... Nej, som förtäljer er seger över Wabu och hyllar Skåne. Kanske ristar jag den stenen en vacker dag. Det är den bästa fanorten. Den ristar runsten. Och här har vi då runstenen. Yes. Sen om någon kan så här fornordisk skrift så kan ni se vad där står. Precis, vi har ingen aning. Men ja, tack, men så, tack mycket så mycket. Den här vill man ju se i verkligheten sen. Du har ett paket att hämta ut. 4 ton här på OKQ. Vad kan det vara? Oh, en runsten. Jo, det är fler delikatobollar. Med hallonlakritssmak. Och den är öppnad. Inget bra tecken. Här är en fin påse. Med en liten sol på. Mm. En till sol också. Det där är ju en bild på RM från BTS. För att jag råkade säga att det var min bias i BTS va? Råkade. Ja. Det så var att, högst planterat. Precis. My scene. Där är ett brev med också. Hej Montefianton. Min vän och jag hade ett drinking game till den här filmen för ett år sedan. Och vi blev väldigt dragna för bara 22 minuter. Vänta, reglerna var. Ta en shot varje gång karaktären byter plats. / teleporteras. Lycka till och dö inte av alkoholförgiftning. Min syster hade exakt denna. Jaha. Hon fick med den när hon köpte någon docka. Så jag tror till och med jag har sett den. Fan vad gjort. Den var kass. Så. Tingeling. Hanna Montana och The Movie. Nej. Ja. Är det båda? För det finns det två. Nej. Eller är det bara Basse. Designen på... Det är ju best of both worlds va? Jag vet. Ja. Det är det men som är. Det ser ut som en sån DVD med två filmer. Ja. Det gör det faktiskt. Ja, ja. Nu snackar vi. Really wild animals. Gillar ändå hoppet där på en fucking dinosaurier till Lassie. Tusen hundar och coola katter. Precis. Hot dogs and cool cats. Ja, fick de till det? Ja. Vänta, what the fuck? Är det alltså ett tjeckiskt? Tjeckiskt dockteater. Oj, oj, oj. Oh, här har vi ju... Detta är ambitiöst. Bara här har vi real shit. Den, alltså. Ja. Kolmans senapspulverpåse. Alltså det här borde ju vara äkta merch som de som de trycker upp liksom. Ja. Ah, Smurfarna 2. Nice. Jo, det är den bästa. På Blu-ray till och med. Och vänta, är det? Det är Smurfarna 1 också ju. Vänta, har de exakt samma... Han har exakt samma... Det är samma bild. Ja. Alltså... Så jävla lat. Scooby-Doo. Det är den bästa 2. Scooby-Doo-filmen. Ja, det tycker jag med. Till Felix från Albin. Till Morgan Månstråle från Albin. Okej, ska jag öppna ska här jag till öppna, öppna, öppna här till mig först. Ja. Det är nu Wabu som ska dö. Men där är glasögon, det är du. Precis. Ja. Du ska dö Wabu, står till och med. Ja, okay. Du ska dö Wabu. Hej Felix, eller nej Felix. Nice. Okej, ska se vad Morgan Månstråle har fått. Håll käften där för. Inget logiskt. Riktigt snyggt. Ja, det är jävligt snyggt gjort alltså. Ja, det är sjukt nice. Gillar att verkligen fånga den fula slipsen här alltså. Yeah. Alla regnbågens färger och några till. Ja, precis. Lite prickar och mönster lite här och var. Okej. Ett bra el. När jag dör får du allt mitt kolmasinas prover. Hej Montefianton. Era videor får jag alltid att skratta, så jag gjorde mitt bästa med att ge någonting som också får er att skratta.
Min lillebror älskar också er, så han ville rita någonting till var och en av er. Det är en... Och you shall not pass, antar jag då. Är det typ katten Gustav som är typ utsuddad här i mitten eller? Jo, det är det. Vänta lite, man ska försöka fokus på det. Nice to tell. Jävla scary ändå. Ja, ja, men nice, nice. Riktigt snyggt. Ja. Mm. Tack så mycket. Ah, till Basse. Ah, what? Det är Kohlmans också. Kohlmans. Det är som att det är en gravsten. Typ. Ja, det är det. Det är Kohlmans grav. Den här gravstenen är sponsrad av Kohlmans. What? Den är typ tung. Det är någon så här månsten eller någonting. Det är ett hjärta här i. Jag älskar det så mycket att jag skickar mitt hjärta. Alltså vad fan ska man öppna denna då? En sax eller någonting. Ja, jag antar det. Ja, medan Johan jobbar på den här andra paketen så tänkte jag att vi tar denna. Åh, vänta. Det var en grej till. Ja, en grej till. En lapp. Vad ligger i mitten? 50 öre. Det var? Sorry, not sorry. Jag älskar Danmark. Jag hade 50 danska öre. 50 danska öre. Är det det? Ja, det kan vi ju handla för han är i Skåne nu. Nu borde vi ha en sån här snygg liten mellanspel här. Yeah. Medan Johan gör det här, vad håller Basse på med? Detta går i en park eller något, tillbaka till det. Hallå? Vänta. En nyckel. Ah, okej. Okay. Nyckelringar. Där står vi Komo. Ja, oh, nej. Den sorgligaste av dem alla. Sen har vi visual. Är det armband eller vad? Oj, det var konstigt läge. Ja, jag trodde det. Så det här är ju riktigt. Ja, för jag trodde det alla var så här. Ja. Eller så kan man ha det på sin hund eller någonting. Liten hund. Hur man än ska använda dem. Tack så mycket. Ja, tack så mycket. Tack så jättemycket. Hur går det för dig, Johan? Nu är det bara band på ett håll. Jo. Men jag kör några till här då. Ja, kör. Den här är ju fin och vi fick en träkloss med en spik i. Yes. Sen har vi små kryp. Sen har vi, är det riktiga trastakor eller är det ser inte ut som personen det. Som gav och sen sa att det inte var riktiga. Ja, Rory Rasobil. Rory Rasobil. Jag har faktiskt sett det, det är grymt alltså. Ja, det kan rulla av tungan alltså. Rory Rasobil. Det känns att det är inte jag till skåning eller. Rory Rasobil. Nu har jag typ unraveled den här garngrejen. Så att nu kommer det, är ni redo eller? Vänta, det är ju en tröja. Vänta, what the... Vänta. Här är någonting här inne alltså. Ja, det är i alla fall Harrison Ford. Vänta. Är du beredd? Vad är detta för något? Är det ett paket här alltså? Det är en face mask. Nej, vänta. En tvättbjörns face mask. Lite popcorn. Nej. Och... Vad är det här? Alltså mördarinstinkt. Oh nej. Dö. Jävlar. Det är när han har sniffat för mycket kolman tror jag. Ja. Ja men det är han. Vi ska se vad det här är för tröja alltså. Harrison Ford. Ja, lite olika. Olika filmer va. Ja. Ja men snygg. Tack så jättemycket. Här fick vi då en tröja. Ja. Först och främst här va. Där det står Sune överstruket. Det är en Gucci tröja. Det är en äkta Gucci också det står. Ja, du får såna dyra grejer alltså, det är helt sjukt. Ja, jo, precis. Det kostar 14 000 när man köper den liksom. Ja, det är ändå sick. Ja. Precis. Ja, det är tur att ni ger det till oss för vi har ju inte råd med att köpa riktigt Gucci. Nej. Vänta lite nu. Här inne står det ju något annat va? Va? Nej men... Selected cotton, nej. My favorite t-shirt, det är ju inte Gucci. Ja men Gucci brukar skriva det på sin... Ja det brukar jag, det här är så. Alla jag har köpt har stått där. Ja. Sen fick vi den här jackan. Och här har vi fått signerat inne i det från de personerna som ägde jackan. Och som ligger bakom en film som heter, vad var det nu? Den onde, den gode, den döde. Och de la in oss i den officiella trailern. Just det. Film, när vi öppnar ett paket med filmen. Men i alla fall den här är tydligen med i filmen. Ja. Jag tänker jag kan ta på mig den nu. Kan jag ha den? Så den sitter ändå den passar helt bra. Helt okej ändå. Så. Kanske lite kort en jacka till i vinter, tack så mycket. Ja. Sen har vi fått den här jävligt nice bilden också. Ja, den är snygg. Jag tror det här är väl från Närcon också. Som detta är första eller andra år går där. Hejsan, jag heter Amanda Bromell. Jag är en tjej på 16 år som bor i Varberg. Jag har en YouTube-kanal, Blue Wings. Så lite reklam för din kanal också nu. Ja. Tack så jättemycket för den här. Mm-hmm. Ska vi ta denna? Den här är lite spännande. Aktas. Enligt personen som gav den här till oss. Mm. Så skulle det vara någonting här i som den visste att vi gillade. Glasskärvor. Inte... Oh, jag älskar glasskärvor. Spik och glasskärvor. Fan vad nice. Nice. Okej.
Okej, först och främst, jag älskar ju sånt här papper alltså. Tack som fan! Jävlar, alltså, det är som att du känner oss. Och du, vi fick varsitt sånt här papper också. Yes! Yes! Ja då! Oh, nej! Släng resten ut. Jag fick ett brev. Mitt namn är Harry och är 14 år gammal. Jag har följt er kanal sedan jag såg er recension av Sune i Grekland. Jag blev väldigt exalterad när jag hörde att ni skulle på turné. Så jag skaffade biljetter på direkten utan tvekan. Fortsätt med det ni gör med glada och vänliga hälsningar, Harry från Karlskrona. Tack så mycket. Och först och främst har vi då en hel filmsamling. En hel filmsamling. Wow. Först har vi Morran och Tobias. Morran och Tobias filmen. TV-serien tyckte jag var helt okej, men filmen däremot tyckte jag var jättedålig. Jag köpte den, trodde den skulle vara rolig och skrattade bara en enda gång. Oj. Det är fan sorgligt ändå. Ska vi se den och sen försöka lista ut var Harry skrattade? Var skrattade Harry någonstans? Ja. Här är då katten i, vad heter det? Katten i hatten heter den. Eller heter den bara katten? Men katten i hatten, det är han Einar, han slår. Katten här, ja, nej. Sen har vi Lego Hero Factory Savage Planet. Jävlar. Denna ska typ vara en spin-off eller uppföljare till Bionicle. När jag startade den här filmen för första gången stängde jag av den efter 5 minuter för den var så otroligt tråkig. Den ser ju maxad ut, hur kan den vara tråkig? Ja, det ser ju riktigt jävla savage ut. Alltså. Sen har vi Lego Clutch Powers. Han räddar världen en kloss i taget. Ja, men det är bra, tack. Bra, ja, jävligt bra. Riktigt bra. Ja, det var alla filmerna. Nu kommer det vi gillar. Nu kommer det här, kolla här. What? Hey! Nu snackar vi. Massa delikatobollar, det här är jävligt nice. Flera olika sorter också. Yes. Och det står homemade with love. Not. Vi har den här hunden gjord av snäckskal. Det står The Motherfucker Killer of Wabu. Här har vi då samlings-DVD. Buskiskungarnas bästa, Stefan och Christer. 1981 till 2011, det är fan 30 år. 30 år av guld alltså. Ja. Sen har vi ju, alltså den här skivan, den måste man ju blästa hemma sen alltså. Nostalgirock med Jonke och Laggårdsrockarna. Men nu då, vem är de som är Laggårdsrockarna? För det är bara... Det är bara Jonke. Där har vi Jonke, där är Laggårdsrockarna. Eller är det tvärtom? Sen har vi då stickspåret från nödhjälpsarbete till världssuccé. Jävlar. En dokumentärfilm om Bohus stickning. Fan vad nice. Filmen kan ses som en fristående uppföljning av Kjell Anderssons stenhuggardokumentär. Skärvor från en svunnen tid, visad på SVT 2004. Ja. Ja, det är riktigt, riktigt guld detta. Se den först. Ja, alltså, det är ju... Ja, men det är, fattar man ingenting. Sen har vi då fått en massa olika sorter senap. Vi har fått det en gång tidigare också, av samma person. Vargman Bjärsborn. Precis. Ah, ja. Spelar från The Zombie Jägare bland annat. Mm. Vi har fått flera olika sorter senap. Han gör väl det själv också? Mm. Ja, ja, så lakritssenap har vi fått. Ja. Det här kanske är svartvinbärssenap. Oh, Basse, du kan köra sån senapsroulette i bris. Ja, det borde man göra. Oh. Det där kan ju vara svartvinbär kanske. Kanske, det är ju lite fall. Det kan också vara Coca-Cola-senap. Ja, okay, det kan det också vara. What the fuck händer i den där burken? Det där är mögel. Ja, det är det. Mycket. Chokladsenapen har möglat sketan alltså. Fan vad synd. Det var som den macken jag köpte på Pressbyrån innan idag. Ja, inte. Shoutout till Pressbyrån. Jag köpte en macka där som var lite torr och sen så kollade jag lite närmare på den. Oj, där var mögel på den. Så shoutout till er. Ni håller vakten er ställningarna. Sen har vi väldigt stark ramen. Jag har faktiskt käkat exakt den här innan. Den är orimligt stark. Okay. Den är typ, alltså det gör ont i munnen och det smakar typ ingenting. Nice. Så att inget stort fan av den här kan jag ju säga. Jag gillar inte smak. Men vill bara att det ska göra ont i munnen. Och här har vi en annan då som antagligen ska vara en annan smak. Mm. Men det lär bara vara samma ont i munnen smak. Good. Den här har vi fått tidigare i digital version. Som ett bidrag till den här merch-tävlingen vi gjorde för länge sedan. Yeah. Och här har vi då originalet. Tavlan. Mm. Av några filmer. Änglagård på VHS. Änglagård 2. Man får se hans ansikte typ photoshoppat in. Ja, lite. Ja, det gör det. Det är någon annan där egentligen. Ja, eller hur? All of a sudden you hear the noise of a motorbike and the bike speeds up to the ring. And then the wrestler helps up and attacks you both. The crowd goes wild.
Ja, det blir såhär announcer på wrestling. Från 7 år. Precis. Spör skiten ur varandra. Torak 2. Seeds of Evil är det va? Yeah. 4 år till. En komedi. I nöd och lust. Nej, det är en sån här hyrdel. Det är jägarna. To home. Den ska lämnas tillbaka nästa vecka. Precis. I Östersund. Åh, oh, fuck. Det var någon geting eller flyga eller någonting så. Jaja. Åh, oh, fuck. Den måste kommit in för länge sedan för det inte öppet någonstans ju. Nej. Jaja. Eller så föddes den här in. Eller så här alldeles nyss. Hans och hennes. Man lämnar biografen med ett leende på läpparna. Hennes. Äntligen är det slut. Precis. Svenska hjältar. Reira Jönsson, svenska hjältar. Allihop och svenskt. Det vackraste man kan säga. Ringaren Notre Dame. Yes. Jo, den hade jag när jag var liten. Djungelboken. Hans förutgivare Bo Nilsson, det är fan min pappa. Sen har vi Kops. Kops. Yes. Det här känns lite. Är den bränd? Det är då jävligt bra film. Ja, ja, den är riktigt bra. Ja, precis. Äventyrstimmen, Robin Hood. Jävlar. Sen har vi lite mums-mums. Eww. Varsin delikateboll. Blackout. Super-sur. Wow. Jävlar. Den flög rätt in i ögat på mig. Nice. What the actual fuck, alltså. Ah. Ja, snälla någon. Ja, flyg nästan, ut. Nästan. Flyg ut. Ja, det är där. Ja, kolla. Fick ut den. Jävlar, tummen typ såhär stack mig i ögat. Det här var ett fakt om det hände. Här får vi brisgrejer alltså. Ja, triple M. Crispy seaweed. Har vi torkat mandarinskal? Ja, ah, jo. Ska man göra typ fö eller den typen av mat? Ah. Blir det mycket, mycket godare om man har i det. Oh, det här har vi fått tid av. Grass jelly. Fast det här är ju en annan sort för den här är ju... En annan smak på den. Ja. Men det får vi ju testa. Gräsgelé. Nice. Va? Banan. Banan i sirap. Det är sån instant glass för man ska blanda med vatten så bara blir det. Jag tror att det här är skrivet på jävla så här V75. Hej Montfjanton, hoppas ni kan laga något riktigt smörigt av dessa ingredienser. Vi hittar tyvärr inget kort, men nu kan ni spela V75 i alla fall. Hälsningar Hedvig och Vilma. Tack som fan. Det är ju instruktioner till hur man ska hitta Guarana i Göteborg. Och vi körde ju dit. Fan vad nice. Så jag missade det. Ja. Knäpp en gura. Ja, men då har jag redan fått en feature i vår video. Oj. Nice. Det här då förbättrar versionen av vår gamla logga. Ja, precis. Den officiella Ballabäverboken. Liksom. Tårtgeneralen. Har ni sett den? Nej. Jag har sett den. Ja, jag har inte sett den. Den är också helt okej. Okay, okay. Trots Helena Bergström alltså. Trots Helena Bergström. Hon har en ganska liten roll i den faktiskt. Hon har ju förstört den annars va? Med rör i brallan. Mm-hmm. Det tror jag hade när jag var liten. Bamsecirkus. Tvingar han lille skutt till att jobba för honom. På det. Pippi. Allt detta kan lätt vara så. Hemglass, McDonalds. Spel, ja. Petsson. Petsson 1. Eller Petssoni. Petssoni. Okej, här väntar det en kokbok. Ja, men det här kan vi faktiskt använda på riktigt. Vänta, här har vi en cool grej. Jo. Där är det. Mm. Så man håller upp den så kan man se den. Delicato. Lilla Delicato-asken. Åh, oh, vänta. Här har vi. Den blir lite krossad. Jag fick inte plats i lådan. Obegripligt god boll. Jag vet inte om jag... Det är vackert. Är det en boll? Jag tror vi fick den så. Det är faktiskt inte vår förpackning. Utan det är någon som har satt sig på den. Obegripligt god plätt. Oh, här har vi något inslaget till Felix. PS, läs brevet först. Vi var i en second hand butik då vi hittade den här vackra filmen. PS, ni kan behöva en tolk. Now we see. Ja, vi kan behöva en tolk. Beskotska Maja. Maja i Djutska Magda. Siljonia Zaba. En polsk B-movie. Precis. Hej, ni är bra. Tack. Linn och Emmy. Lite meddelande. Då har vi då en låda här va? Med först Heartbreak Hotel. 15 kronor på Erikshjälpen. Nice. När du köper film så går 36% av priset raka spåret in i nya filmprojekt. Men alltså det kan de inte skriva på en sån här DVD. För vem fan vill sponsra nya projekt av Colin Nutley liksom. Det är sånt som de får dölja. Snarare så att om du köper den här så lovar vi. Vi kommer inte göra fler. Sen har vi Prinsessan och Tigarflickan. Men inte filmen.
utan spelet. Nej. Sen har vi inga tårar. Jo, den med Mikael Persbrandt. En av de där. Jag hade ingen aning om att den här filmen existerade med Mikael Persbrandt. Det finns mängder med sådana. Det borde komma samlat en box med alla dem. Ja, precis. Sen har vi Medicinen. Jag har sett denna. Ja. Det här är en av de sämsta Colin Atley-filmer jag någonsin sett. Wow. Det är en hel del, va? Och sen har vi en Beyblade här också. Shit. Den här har jag ju redan testat. Jag testade den på plats och misslyckades fatalt. Så att, jag klarade bättre nu kanske. Jag ska få lite revansch nu. Visa hur man gör. Okej, vi kör. Kör. Nej. Jättebra. Nästa gång tar de, Felix. Ja, men det gick i alla fall. Vilken revansch. Det betyder att motståndaren vann, men de delade inte. Ja, precis. Ja, jo. Kylskåpet vann. Ja. Okej, medan Felix lagar den, ja. Ska du ta några paket igen? Jag kan ta några paket. Vi har detta kvar, va? Visst, det fick vi av en som kom från Finland till och med. Ja, exakt. Det här verkar vara lite barnförbjudna drycker om jag tolkar innehållet rätt. Jag tror att detta var det vi skulle njuta av sen när turnén var över. Ah! Eller ha sån färdkost. Oh! Det var inte så bra att dricka vin i bilen, men. Nej. Tutti Frutti Passion. Ja, var lite mer tutti. En till. Fatsa. Ja, fan vad gott. Med både rött och vitt vin. Mm-hmm. Sauvignon Blanc Premium. Shit. Finns vin? Nej. Fina vinodlingarna är där på Helsingfors släpper. Ja. Ja. Och så lite rosé också. Och lite sparkling. Det var allting. Ett kort till och med. Man får tacka. Vi tänkte då ni är era turnétider kan det vara trevligt att koppla av efter en show med lite smått och gott från Finland. Vi kommer nämligen därifrån så det är inte bara i Sverige. Nu har fans allt gott. Marie och Daniel. Yes. Tack så mycket. Ja, verkligen. Ja, oh, nice. Den har vi många exemplar. Ah, ja, okej. Okay. Alltså den måste vi bara se någon gång. Ja. Okej, okay, det här är ett battery pack. Det här är ett batteri till den kameran som vi använder. Ja, tack så fan. Ännu en riktigt vidrig. Alice i Underlandet. Alltså för att utskriva Bo Nilsson. Alltså pappa, vad fan har du gjort? Vad gjorde du innan jag föddes? Åh, oh, fy helvete. Visst ja, det här var ju, alltså när vi började med recensionerna, typ 2011. Ja. Det här var en av de första vi kollade på för vi funderade på att göra recension på den. Men det blev aldrig någonting. Nej. Var den bra eller? Nej, jävlar. Det var ganska intetsägande typ. En hästfilm som heter Trigger. Jävlar, med Sven Wolter. Han blir ju triggad var man ser den här jävla filmen alltså. Alice älskar hästar. Det är bara ett problem. Hon är livrädd för dem. Det är alltså typ samma story som i Klara-filmen då alltså. Alice älskar Sven Walter. Det är bara ett problem. Hon är livrädd för dem. Sen har vi 1998 års julkalender. Yes. När karusellerna sover på CD-ROM. Jag tror dock att det finns redan en video när jag spelar igenom det här på Psykakutens kanal. Ja. Så shoutout till dem. Gå in och kolla på när vi spelar när karusellerna sover. En grej som du inte får berätta för någon, va? Alla skämt i Folkens som ser är tagna direkt från dagsboken. Ja, alltså, vi har inte skrivit ett enda skämt själva. Jönssonligan går på djupet. Den här känner jag inte igen, för det finns en annan som heter typ Mjölnors, vad är det? Jakten på mjöl. Jakten på mjöl, ja precis. Mjölnors mjöl. Så det här är ju kanske uppföljaren till den eller någonting. Hej! Allt flyter. Yes. Tack så mycket för att du fick den här filmen, för den behöver vi. För vi såg denna till det första intrycket för ett tag sedan. Yep. Men då såg vi den på någon sån här on-demand-tjänst. Yeah. Så att vi hade inte den här. Nu kan man redigera färdigt den, det var ju nice. Yep. För jag har redan kommit en bit på den videon. Så att, tack så mycket. Sune och hans värld, Pussjakten. Ett spel med Sune och hans värld, Pussjakten. Det här har Johan Larsson också spelat i Psykakuten. Kolla på det. Sen har vi Fröken Sverige. 5 av 10 typ av film. Typ. Ah, okay. Svensson Svensson i Nöd och Lust. Yes. Det här är då jävligt nice. Uh-huh. Ungdomsfilmsbingo. Yes. Det här är riktigt välgjort. För det är verkligen alla klichéer från de här filmerna är med. Typ så här. Jag sa att drog i är helt ofarligt. Precis. Musik som berättar vad den som ska titta ska känna. Yeah. Drog i var inte ofarlig. Det är samma men på olika platser. Ja precis, man kan faktiskt spela det liksom. Ja, precis. Okay. Ja, jo, jävligt nice. Ja. Så, tack så mycket för det. Ja. Museet på Greveholm. Yes. Spelet på Greveholm. Hur står det på Greveholm? Sen har vi den här väldigt oklara. Som man heter Green Tea. Romantisk komedi. Om grön te. Spännande. Va? Nej. Robert De Niro. Va? Va? Du har bara tagit den texten från något annat eller? Ja, men det måste det vara. Nej, vänta. Steklandskaskan.
De var med den klassiska Green Tea. Man ser ju dem på alla de här bilderna. Ja, ja. Liksom. Precis. De är överallt. Alltså han har ju faktiskt solglasögon på sig där, så man kan inte riktigt känna igen. Ronny och Julia i rampljuset, spelet. Ja. Det har vi väl kört, va? Nej. Nej, det är inte. Jag tror inte det är samma. Nej. Oh, för fan. Nej. Den är i 3D. Åh, oh, gud. Alltså, what the fuck. Ja, det ser ju helt fruktansvärt. Ja. Sen har vi Hugo, Vulkanen 2. Alltså det tyckte man ju var pisskul om man var liten, Hugo. Ja. Man skulle så hoppa mellan olika löv på vattnet. Och drömmen var ju att få spela det på Lattjo Lajban. Ja! Med typ såhär via telefon. Ja, och sen dö direkt på fördröjning. Precis. Man räknar aldrig med den fördröjningen. Nej, nej. Jag kommer vara så jävla bra på det. Jag har övat hemma skitmycket. Resan till Planetus, Greveholm 2. Nej, jo, för helvete, vad snyggt. Vad kallar man det? Alltså det är såna plopp... Pixel art, kanske? Pixel art, typ. Pärlpixel art. Precis. Link. Jo, ja. Yes. Kyckling, jag tror också det är från Zelda. Ja, visst är det. Helt borta. Oh, det kan vi ha på vår kylskåp. Ja. Jag hade ju bara en grej på kylskåpet innan. Det är den här. Surikat Felix. Den är snygg. En... Fan, kommer det en sån timelapse här? Här har vi då jakten på Mjölner, som vi snackade nyss. Ja. Ja, just det. Ett Kolmans. Ja. Prins Ramses. Den här har vi nog också haft. Ja, det känner jag igen. Äventyrarna 4. Skrotnisse och hans vänner. Yes. Och sen Kalle Kunskap 2, spel och musik. Här har vi ett paket som slått in med någon, jag vet inte vad detta är. Men det står personlig identitet i cyberrymden. Det är lite spännande. Okej, jag har ett brev i. Hej Montefianton. Vi är unga serietecknare och stört förtjusta i er kanal. Så förstås har vi tänkt donera några tecknade sunkfilmer. Tumelisa, sunkiga anime-versionen. Ja. Scooby-Doo och arabiska nätter. Ja. Tänkte mig alltid när man läser de här arabiska nätter-historierna. Mm. Om de ändå hade Scooby-Doo i sig. Ja. Vi har ett DS-spel. Top Trumps. Horror and Predators. Okej, det är lite dåligt fokus här. Så jag är typ någonting. Top Trumps. Kommer du skratta åt sen i redigeringen? Man gör en sån så här när det var riktigt dåligt. Donkey Kong till Game Boy. Yes. Ja. Sen har vi de bästa spelen. Det här är bra grejer. Okej. Sluta på en high note här, va? Ja. Bus Driver Simulator. Yes! Och sen, den allra bästa av alla. Ja. Yeah. Digger Simulator. Yes! Including add-on. Ja. Fuck, man kan gräva grejer. One giant earth movers. Alltså drömmen. Alltså, för jag tänkte först när vi fick det här, det skulle vara en sån här typ utbildningsgrej. Att du vet, typ man läser gymnasiet och så har de. Innan man får lov att sitta i en riktig, va? Men nej, det här är bara för att det är kul. Precis, det var underhållning. Jag ska och gräva så jävla mycket. Tänk om man jobbar som grävare. Jobba hela dagen. Komma hem. Sitta och mjuta. Wow. Tja, nu är det en ny dag och vi kom på att vi glömde en hel påse med grejer som vi fick på turnén. Så att nu får vi visa upp dem också. Yeah. Var det en månad senare, sen den förra inspelningen, va? Men yeah. Skitsamma. Här har vi en teckning från Mystikhörnan. Det är snygg. Jo, ja. Riktigt nice. Här har vi ett paket. Skicka med lite i pren. Tänkte att vi skulle få jävligt ont i huvudet efter allt skit ni ser på. Va? Birger Salmiak, det lilla sjödjuret. Det här måste vara någon grej jag fick i Östersund alltså. Sen är här en till redan tror jag. Birgers prikar, lokalproducerat godis. Ja. Ja, tack så mycket. Yes. Sen, några filmer. Just det. Lekdags, en film av XX, Elite Boys XX. Det här verkar jävligt intressant alltså. Jo, sen har vi en hel filmsamling då. Oscars favoriter. Det är ju han. Oscar Isbjörn, han kända karaktären, du vet. Jo, jag trodde annars det var filmpriset Oscar, va, som han hade. Han har mina favoriter. Hjälp jag en fisk, synets värld. Barbie och Pegasus förtrollning. Skötsel av Brieta spel. Men har vi inte kört? Vi har kört spelet. Ja, just det, det har vi. Ja. För skit länge sedan. Precis, det var typ en av de första Let's Playerna vi gjorde, tror jag. Ja, vi gjorde misstaget att köra två Barbie-spel direkt efter varandra. Det var inte tanken från början, för vi hade andra spel vi skulle köra, men de funkar inte. Och de enda som vi fick att funka var sketna Barbie-spel.
Så att det blev, vad var det, 8 avsnitt på rad på Barbie-spel. Yeah. Så att folk trodde vi skulle bara köra det. Så vi fick en del typ såhär bara, lugg ner serien. Bara köra något skit. Nej, det var inte tanken. Sen har vi en av mina favoriter här, va? Scotland Forever. Jag tror att vi fick det här så vi aldrig skulle glömma den där dagen när vi filmade Mystikhörnan i Ystad. Jag vet inte om folk hör det, men vad är det som händer utanför? Sick people comment. På riktigt. Helt vanligt utseende. Fokus 2000. Ja, ett uppslagsverk. Det är som Wikipedia, fast det finns inga uppdateringar. Precis. Raggarhits. Riktigt grym. Jo ja, bara klassiker på den här alltså. Tvåan också. Oh, det är tvåan. Shit. Ja, ja. Nej, man har ju redan ettan, vad tror du var. Kenneth and the Knutters är liksom, det är headlinern. Det är överst. Julsånger med Glumslövs flickor. Sen har vi 20 minuter avkoppling med Kajsa Bergqvist. Sponsrat av Vasa knäckebröd. Det är en ASMR-skiva, va? Det är en knäckebröd. Och så har vi Solstorm. House 3. Är det fortfarande med han Hugh Laurie, eller? Nej. Han är med längre. Nej, han hoppade av. Jaha, okej. Okay. Redan i tvåan, eller i ettan faktiskt. Ja, okej. Okay. La pequeña vendora de cerillas. La bella y la bestia. Så det är ju typ skönheten och odjuret. Och flickan med svavelstickan. Flickan med tändstickan. Vi fick lite tunnan och moruten merch, va? Den här kepsen där det står Sieg Bajs. Och allt som saknas i garderoben liksom. Jo, precis. Och en tunnan och moruten tröja där det står krossa radioskvalet på framsidan. Tack så mycket för dem. Det här är väl inte från turnén, va? Nej, den är från postboxen. Men den kom precis efter jag hade filmat. Så att vi tar med den nu istället. Så, nej, fan. Ja, skulle du ändå städa, va? Eller? Ja, jag skulle också städa här så att jag får dammsuga sen. Peppa Pig, förlåt igen, har skrivit på den. Sen har vi en till Peppa Pig, det står förlåt. Jag antar att den här skulle vi ta upp först. Ja, ah, okej. Okay. En fråga, men först måste jag, Dennis igen, säga att jag älskar Steven Universe. Vad tycker ni själva? Jag har faktiskt aldrig sett Steven Universe. Inte jag heller. Nej, så jag har inte mycket av en åsikt där faktiskt. Så det är Gullivars resor. Den är dubbelt Oscar-nominerad. What? Bästa musik och bästa sång. När är den från? Den är från 1939. Den är ju värd att se på riktigt. Ja, jo. Och sen har vi slutligen familjen Flinta. Tack så jättemycket för de här grejerna. Okej, vi har en grej kvar. Jag tror det är den allra sista grejen. Ja. Och det är vår nya maskott. Han heter Wabu. Jag fick denna i, vad var det, i Stockholm var det nu, va? Så hade vi den sen inför Uppsala. Yeah. Och någon har varit snäll nog att sy igen hans käft. Ska vi se. Så han kan inte prata. Så vi slipper höra hans skit liksom. Tack för den. Tack så mycket. Det var det. Det var det. Tillbaka till Skåne. Här finns en grej till. Den fick vi i Uppsala. Det var den här jävligt feta tavlan. Alltså. Ja, den är riktigt snygg alltså. Mm-hmm. Det där ansiktsuttrycket säger mer än 1000 ord. Mm. Precis. Ett ansikte som endast en mamma kan älska. Ja. Tack så mycket för alla grejer som vi fick på turnén. Mm-hmm. Det var väldigt mycket och väldigt många nice grejer. Ja, men det var det. Ja, annars då. Det är bra. Hej då. Ha det bra.